Igår var det en ekonomidebatt i SVTs agenda där bland annat energifrågan debatterades. Finansminister Mikael Damberg deltog i debatten och han påstod att det inte var den socialdemokratiska regeringen som lagt ner kärnkraften, utan att det var marknaden som gjorde att kärnkraften blev olönsam. Vi ska ta en titt här. Mikael Damberg, du får svara på det där. Ja, men det är inte sant. Regeringen har inte lagt ner någon kärnkraft. Nej, det har vi inte, utan det är marknaden som har lagt ner eftersom det inte var lönsamt. Detta har fått energiexperten Elsa Widding att reagera. Och med mig på länk för att diskutera har jag då Elsa Widding. Välkommen Elsa Widding. Tack så mycket. Så under gårdagens debatt och ekonomidebatt så sa Mikael Damberg att det inte var regeringen som har lagt ner kärnreaktorer runt om i Sverige, utan att det är marknaden som har gjort det olönsamt. Hur reagerar du på det här? Jag måste säga att antingen så är han genuint oärlig eller så är han gravt okunnig, skulle man väl kunna säga. För att då får man, det är vissa saker man måste förstå i det här, hur den här kärnkraftsnedläggningen gick till. Och man kan väl säga att det viktiga att förstå är ju att regeringen, priserna 2015 när man beslutade att, när man tog beslutet att lägga ner kärnkraften, de var ganska låga. Det som hände var att man höjde effektskatten. Och det är ju helt sjukt egentligen att ha en effektskatt, för att man bestraffas för att man hjälper systemet. Så att hela effektskatten borde ju självklart tas bort. Så att Vattenfall borde ju sagt att effektskatten måste bort och vi tänker inte lägga ner. Istället så var det någon slags kohandel med Miljöpartiet, där Miljöpartiet då har fått in väljare och kärnkraftsmotståndare i styrelsen, och man sa i princip att Vattenfall måste lägga ner. Och det är klart att Vattenfall då, som har i uppdrag att tjäna väldigt mycket pengar eller att nå sitt avkastningskrav, det är inte så himla konstigt att de utifrån ett kortsiktigt perspektiv kunde ta beslutet tillsammans med styrelsen, eftersom den här kärnkraftsnedläggningen förstod man att det skulle höja priset i marknaden. Men det som är så hårresande är att man kan vara så kortsiktig. Och jag måste lägga till att det hade investerats oerhört mycket i Ringhals 1 och Ringhals 2, och rapporten från inifrån Ringhals gav att man skulle kunna köra Ringhals 1 ytterligare 30 år, och det var Sveriges säkraste reaktor. Så det är väldigt viktigt att ha med sig vad gäller det här. Och sen när man säger då att det är marknaden som har lagt ner kärnkraften, det är också helt hårresande, för då får man ju titta på alla de subventioner som man har gett till vindkraften. Varför skulle någon vilja investera i kärnkraft som bara då beskattas alltså på ett väldigt fräckt sätt, när då å andra sidan vindkraften är gravt väldigt subventionerad i form av då gröna elcertifikat? Så du menar att regeringen har på olika sätt gjort det olönsamt med kärnkraft? Precis. Ja, men precis, det är ju exakt det de har gjort. Och dessutom så är det så att man tittar på den havsbaserade vinden, då behöver de här företagen som nu, det finns 64 ansökningar motsvarande 90 000 megawatt, alltså 90 gigawatt, det motsvarar 90 stora kärnkraftsreaktorer. Det är så mycket ansökningar det finns då från de här utländska aktörerna som vill komma hit och bygga. Och varför tror ni att de vill det? Jo, det är för att de behöver inte ens betala för byggrätten att bygga i havet. Skulle Kriegers flak, som Vattenfall har fått godkänt att gå vidare med, skulle den ligga utanför USAs kust, så skulle man betala till runda slänga 5 miljarder bara för själva byggrätten. Men tror du att det här är ett sätt för regeringen så här lite innan valet att skjuta ifrån sig ansvaret i det här? Ja, men det är fruktansvärt ohederligt. Alltså man tittar inte överhuvudtaget på liksom förutsättningarna att, jag menar, i söder. Jag tror att Svenska kraftnät räknade ju med när man la ner Barsebäck att det skulle komma in ny kraftproduktion. Men det har det ju inte gjort, det har ju bara kommit in vind som inte hjälper systemet utan skälper. Så hur kan en regering förorda? Först så subventionerar man väldigt kraftigt och man förordar ett kraftslag som snarare skälper än hjälper systemet. Det går inte att jämföra elproduktion med annan elproduktion, eftersom den ena elproduktionen, vindkraft, stabiliserar inte nätet på ett sätt så att den kan fungera. Det är väldigt viktigt att man förstår det. Så det handlar inte bara om när och var, utan det handlar också om hur man producerar elen. Men det verkar som Strandhäll och Farmanbar och hela det rödgröna gänget, de har inte liksom
kurs A klart för sig, utan det är därför de kör våra system så fullständigt i botten, vilket gör att det är väldigt svårt att hitta kortsiktiga lösningar. Nu har vi från Sverigedemokraterna varit tydliga med att vi måste göra allt vi kan för att inte regeringen, nuvarande regering, ska få förstöra ytterligare i form av avfallsskatter och andra skatter som gör att kraftvärmen inte går så mycket den kan, för det är det som kan rädda oss nästa vinter. Men ja, jag tänkte precis fråga det. Vad kan man då göra för att få ner priserna på el och se till att svenska familjer inte får en fördubblad elräkning i vinter? Finns det någon lösning på det här? Det finns ju en del. Jag menar, det som precis som jag sa, det allra viktigaste på riktigt kort sikt är att man gör allt man kan för kraftvärmen, alltså den elproduktion som man får ur våra kraftvärmeverk. Man får ju värme som man då använder till fjärrvärme, men sen produceras också el. Och att få ut så mycket el som möjligt av den installerade effekten som faktiskt finns, det är det handlar om. Jag tror att förra året så körde man ut, när det var kallt, kanske 2000 megawatt, och det finns en betydligt större potential än så. Men då måste man ta bort ett antal skatter och verkligen vilja hjälpa systemet. Men det verkar som att våra regeringar, de vill inte det, för det enda de kan prata om det är den här vindkraften. Och sen måste jag säga, jag vet att det är lite tekniskt, men om man nu tror att man ska köra om de här ansökningarna från utländska aktörer som kommer och skor sig på svenska skattebetalare, som jag pratade om tidigare, om de då tror att de ska köra, alltså om man ska bevilja de här 64 ansökningarna, det vill säga 90 gigawatt eller 90 000 megawatt, det skulle innebära att ingen kärnkraft kan köra överhuvudtaget. Så att hur ska man få det systemet att fungera? Till oändligt höga kostnader för konsumenterna i form av höjda elnätstariffer. Då måste man bygga om alla näten oerhört mycket. För att då tar man ju bort den här svängmassan som vi har i systemet. För ni kan ju tänka själva, när det blåser mycket och all vindkraften kör, då måste ju kärnkraften reglera ner. För annars så kommer ju nätet att gå sönder. Och när kärnkraften då tvingas reglera ner, ja, vad händer då? Ja, då får de inte, de har ju höga fasta kostnader. Så att det kommer inte bli någon kärnkraft i ett sådant system. Så att man måste tänka, vad är det för system vi vill ha? Vad är det för marknad vi vill ha? Ska det vara nordisk, europeisk? Så det finns ett antal beslut att ta. Och jag skulle säga att om man satsar på det här kärnkraftsspåret, eller så här vindkraftsspåret, och gör som regeringen, tror att det är marknaden som har lett oss dit vi är, då är ökad fossilproduktion helt ofrånkomligt. Då är det bara att sätta igång och planera för nya gaskraftverk i det här landet. Tack så mycket, Elsa Widding, för att du kunde kommentera. Tack. Och tack allihopa för att ni tittade på Riks.